Ska vi balance po nando metoden Eh, ik skulle vilja börja igen genom at pominan er om den som jeg har sagt innan. Till exempel, jag har sagt at, när vi pratar med kohon, so pratar vi hela tiden om vensterled elika med högerled. Du som är inte så gammal, så brukar ni spela eller leka på trädgården, eller i trädgården, ee eh, och ni har sånt här eh, balansbredda då, om man ser så. För att få igång balansbrädan, det måste vara eh, olika, inte lika. Den här måste vara tyngre än den här eller tvärtom för att få igång balans, balansen, men inte för mycket. Eh, det bästa är att när är det lika mycket Alltså den här är lika mycket som den där. Så den här pilen motsvarar lika med tecken där. Alltså vänster sidan av um, gungbreddan är lika tung som den eller lika mycket som den höger delen av bredden. Det är den som kallas balansmetoden. Så allting som du gör här du måste göra på en, andra hållet. Adderar du någonting här? Du måste addera här också. Subtraherar du någonting här? Du måste göra här också. Om vi ska titta på den här nu då. Följ nu igenom att jag går igenom exakt samma. X plus 2 eller lika med 7. Jag skulle vilja veta hur många som finns inne i där så att det blir balans. Just nu vet jag inte det. Och då kan man använda då kan man täcka över den och sen sätter in någonting plus två, det måste vara nio. Här måste vara sju. Nio, sju. Så det betyder något inuti här, det finns fem stycken. Men hur kan jag bevisa den genom att använda balansmetoden? Så här kan man göra. Jag vill få bort tvåan därför jag vill inte ha den tvåan där. Det är den som jag ska göra. Alltså för att få bort den, jag ska göra den till noll. Och för att bli noll, så jag måste ta bort den, alltså subtrahera med två. Med som sagt, allting som du gör på den här sidan, du måste också göra på den där sidan. Så har jag också minus två där. Och den här är noll. Så har jag x är lika med Mm. Ska vi gå vidare. Vi tar den här exemplet i A då. Har vi x minus 23 eller lika med 64. Då har man minus 23 istället. Jag vill göra den till 0 Och då måste jag addera 24 istället, 23 istället. Så att den här blir 0. alltså minus 24 plus 23 plus 23 är 0. eller plus 23 minus 23 är 0. Allting som jag gör här, måste jag göra här också. Så den här är 0. så har jag x är lika med, vad har jag nu, 87. Så 87, man kan räkna, jag tror jag har gjort lite. Är samma pen, alltså. x är lika med 87. Man kan sätta in 87 där, men 23 är, om det är exakt samma, om de är lika, då har man gjort rätt. E. b 8x, det är lite för tidigt men jag ska tänka på att vi ska räkna på den här ändå. Om man har multiplikation istället, alltså det finns multiplikation emellan där. Om motsatsen till multiplikation är division, så kom ihåg att jag vill ha bara x. Det är, det, det är den som jag vill. Jag vill bara ha x här och, och siffran där. Och jag vill bli av med åtta, Men jag kan inte an använda addition just nu, eller subtraktion därför jag har multiplikation emellan. Istället så använder jag division. Varför det? Därför 8 dividerar med 8 blir det 1. Kom ihåg att den här x här kan jag kanske skriva här också en ruta. X är det samma sak som 1 x. Nu måste jag tänka på det. Så då har vi 1 x hela tiden. Det är den som vi vill ha. Om man dividerar den och allting som du gör här, du måste göra på det här också. Så, här, vad blir denna då? 4,5 större. Ni kan använda era miniräknare om ni vill, eller, ja, om ni kan inte dividera den. Men jag hoppas att ni kan dividera på det här. På det här sättet också. Alltså 36 där med 8, samma sak som 4 och då har vi 32 och då har vi 32 och då har vi 4 då som är kvar. Så 32, vi måste ha 36, har vi 4 kvar, så har vi 40 dvs 8 har vi 4,5. Det var den som de säger. Vad händer med C då? Vad hände med C? Så ser ni i C, istället så ser ni en division istället. Så har vi C här, x dividerat med 2,5 Eller med 12. När man har multiplikation, motsatsen är en division. När man har en division, motsatsen är en multiplikation. Så om jag skriver lite kanske ovanför här, lite C här så Kan man göra så här. Man kan multiplicera faktiskt den här med 2,5 Multiplicera med den. Och det här med. Allting som ni gör här, ni måste göra på det här. På andra hållet också. Som sagt, vårt mål är att det ska vara x här. Och den här blir ett x redan. Så har vi 12,5. Ja, 12 multiplicera med 2,5. är det. 25. Vi har en till, äh, ett till exempel. Plus ekvationen 3x plus 4 är lika med 10. Den här gången så har vi äh, två olika. En som är addition och en som är multiplikation. Om jag skriver igen då. 3x plus 4 är lika med 10. Jag vill ha bara x som sagt. Det är bara den som jag vill. Och jag har 4 och 3. När man löser ekvation så tar man hand om först om addition eller subtraktion. Kom ihåg det. Det finns få undantag men oftast så börjar man med plus och minus. Så det är den som jag ska göra också. Så har jag negativ 4 där, 4, så har jag 3x är lika med 6. Den här blir 0 och då har jag 6. Och då har jag multiplikation och motsatsen till multiplikation är division. Så dividerar jag vad som finns är exakt lika. Varför det? Är därför jag vill bara 1 då. Och det gör jag också på höger då. Och då har jag bara x kvar som sagt. Och den här blir 2. Man kan sätta in om man, man vet 3x plus 4 är lika med 10. Om man har gjort rätt så kan man sätta in den. Äh, värde på x då så har vi 3 multiplicerat med 2 plus 4 är lika med 10. Och då har man 6 plus 4 är lika med 10 och det 10 är lika med 10. När höger led är lika med höger led då har man gjort rätt lösning. Så so det här är lösning till ekvationen mm -hmm. där.